Så jag har precis spelat in min första YouTube-tutorial, eller makeup-tutorial. Jag har gjort tidigare typ såhär, get ready with me, men det är inte riktigt så här bara, ja du ska göra så för annars blir det så för så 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 så. Det är väldigt ljust där inne och jag vill, alltså jag kan inte den här kameran, så jag kan ju inte ändra typ så att det blir mörkare här inne. Därför jag gjorde en liten, how to get the perfect base. Alltså hur man får den perfekta foundationen och lite extra. Dock så satt jag inte på någon highlighter då för att jag gjorde det senare. Men jag ska äta nu, jag sa till mig att vi äter i skolan. Bullshit Fredrik, bullshit. Ja, jag ska vara i skolan 10 minuter. Så jag bara, nope, jag äter hemma och tar det lugnt istället. Men jag hoppas för att ni gillar min YouTube-video som kommer på söndag där jag gör en How to get a perfect base tutorial. För den kommer på söndag och nu är det ju onsdag klockan 10:48 den fjärde tror jag det var. Jo, den fjärde för Adrian fyller år. Så att jag ska hugga in nu så att ät med mig! Och jag tänkte inte om jag visar det, men jag äter ugnspannkaka med sylt. Jordgubbssylt och sen jag säger ugnspannkaka, jag visste att jag säger fläskpannkaka, men jag säger ugnspannkaka. Det låter mycket bättre. Så jag är färdigfixad och redo för en ny skoldag and I look flawless! Nej, vi ska inte vara så egocentriska av oss. Men jag har i alla fall fixat mig, jag har fixat hår, alltså jag orkar. Dock så har jag typ gett upp lite grann på mitt hår, dock så klipper jag mig nästa vecka på torsdagen. Så alltså det är 8 dagar kvar, vilket är ganska nice för att det här är typ allt jag kan göra, alltså det är bättre än ingenting, men Sly! Sly! Slöj! Nej, men det är fan bättre än ingenting. Men jag vill kunna fixa mitt hår lite mer hur jag vill ha det, men jag ska i alla fall gå till skolan alldeles strax, dock inte än. Jag börjar inte förrän typ om 40-50 minuter, så jag kanske åker typ om en halvtimme. För att det känns onödigt att gå för tidigt när jag ändå åt hemma. Klockan är 11:29 och jag är äntligen på väg till, eller äntligen på väg till skolan. Åh gud, jag vet inte hur ofta min tumme eller någonting syns. Men det får jag bli bättre på. Och typ veta hur man ändrar i solkontrast med det här. Jag ser jätteblek ut, och då menar jag jätteblek. Men vad gör det om 100 år? Jag ska till skolan nu och ha pedagogisk ledarskapsprov. Vilket är lite så här. Nja, kul, men vad gör det om 100 år liksom? Jag känner mig ganska säker på det, så att det kommer nog gå bra. Och det är så kul, folk kollar på som att du beter med huvudet, men ja. Jag vågar gå runt mer så här nu än jag gjorde i början i alla fall. Nej, jag gick inte bara in på toalett för att blogga, men jag skulle bara säga att mitt prov gick ganska bra. Men jag tycker det är lite kul på pedagogisk ledarskap. Alltså gud, det här var ju så bra. Vad är det om 100 år? På pedagogisk ledarskap så bara, ja, här är 8 frågor. Vissa frågor måste ni svara på nu. Svarar ni på dem nu? Så får ni inte skriva på dem igen. Vissa frågor kan ni fortsätta på nästa prov. Så jag har 2 provtillfällen, så nästa gång ska vi få skriva igen. Men de som har felmarkerade svarar på dem nu får man svara på nästa gång. Och svarar man inte på dem nu får man svara på dem nästa gång. Så att det var ganska nice. Jag svarade på alla felmarkerade förutom en. Vi bara, jag vet inte fan inte vad de menar. Sen lämnade jag 2-3 vanliga kvar. Det var ganska nice. Men jag hade också jävla ont i huvudet för att, ja. Det tär lite på krafterna att skriva prov. Vi sitter i kafeterian och vad är det? Min kamera jag köpte! Okej. Den är jätteliten och smidig.
Dock sa lite fish eye, så typ det var det jättefull så här, det är jättenära. Tack så jättemycket. Åh, du var så duktig. Det är inte dig om du vill bara för dig och sen vi ska fika. Vi ska inte glada. Vi har till och med fika som Sara tål. Adrian! Tackar, tackar. 18. Oh my god. Ja, precis. Så nu kommer han bakis imorgon? Ja, definitivt. Onsdagsklubb, onsdagsklubb. Nej, han vill inte. Fredrik, gå in ju. Det är dag. Första dag. Jag kan inte tro. Men du vet att ni tyckte inte gick hit, eller hur? Nej. Inte så mycket bara. Sen kommer jag och bara, drick. Det är inget kul på samma sätt. Men så fick jag. Så att jag med att jag hade natur och dog så var de lite gulliga, skattade lite fikat och så man bara... Sen så får jag lite panik, det är 0,7% alkohol, men vad är det om 100 år? Han har 18! Spruta! Den har varit... Nej! Gissa vad jag gör här. Ja, det är bara få saker att spruta. Nej, jag är bra på att få att inte spruta. Det är inte riktigt kul. Här ska du vara gulliga ni är. Jag vet, visst är vi. Ni får betala sen. Ja, då gör det. Jag var nej. Jag var bara fan visst. Det var inte lika kul längre. Vad är det om 100 år? Du tjänar pengar, Fredrik. Jag tjänar minst pengar av alla. Jag är säker. Okej, jag tjänar mest pengar av alla. Jag må han leva. Jag må han leva ut i 100 år. Jag vill ska leva ut i 100 år. Ett FIFA lever. Han lever. Hurra. Tack så jättemycket allihopa. Det regnar och är vi förvånade? Nej. Har frimässig paraply? Nej. Jag måste lära mig med paraply för det här går inte. Men jag föll på väg hem och vi firade dagen lite smått. Vilket var skönt, för jag kan tyvärr inte vara med på ett firande på fredag, för jag jobbar då, så det är lite tråkigt. Men jag skulle bara uppdatera i alla fall att jag är på väg hem nu. Och det var ett mysigt träffa fyra Adrian. Gå här i regnet och bara ha det mys. Men det går inte så jättebra för mitt lag i derby. Jag pratar inte med dig. Men jag spelar just nu Heide lite grann, men det går inte så jättebra för mitt lag på derby. Ligger på 12:e plats och man bara, hör ni, bättre kan ni. Men som sagt, jag gör inte så mycket mer spel och lite hejder. Beautiful just the way you are. Nej, men jag sitter lite här vid datorn. Och vad fan, alltså, ser ni ens? Men det här är allting, alltså varje flik är en egen uppgift som ska göras, så man bara... Kul. Jag har precis läckt upp. Jag kan inte lägga på mig själv. Ja, den heter Ads. Nu ger vi upp nästan. Nej, men jag har precis läckt upp ett collage till Adrian. För han fyllde år idag. Och till Melanie med. Så man bara, ni. Och jag tänkte visa mitt fina collage. Ser ni? Much beautiful. Real model. Much beautiful. Yes. Nej, men... Jag ska skriva in massor med datum i min kalender nu som jag äntligen har fått. Kolla vad fin den är. Oj, så täcker jag typ för allting. Men kolla vad fin den är. Så nu, man måste skriva när man jobbar, prov, inlämningar, uppsatser, död. Alltså jag vet inte. Måste skriva när det är lön. Det gör jag alltid. Jag brukar skriva, alltså jag brukar ta sådana klistermärken och typ shopping spray. Så det ska jag göra. Så det får ni hänga med. Och sen så använder jag alltid pennor som är från Frickson. För det är ett snyggt fläck som ni kan se. Som man kan sudda med. Och det är
Alltså jag älskar verkligen att man kan sudda med, för alltså det är det bästa. Inte som en vanlig amatörbläckpanna som bara, vad han gjorde du fel? Utan nu bara, flup, flup. Jag ska planera en vloggvecka här. Och sen så har vi en vloggmånad att planera. Alltså det ska bli jättekul. Men lite nervös, men kul! Jag har massor med så här klistermärken. Som man kan typ sätta dig till exempel här om man vill. Be nice, be kind, sing, don't work. Om jag planerar att skolka. Me time, get home, get away, take a break. I need a haircut. Så liksom, it's, alltså jag tycker det är jättekul. Men jag ska skriva in allting och så hörs jag alldeles strax igen. Så jag har klar med min kalender. Alltså jag är inte riktigt helt klar. Liksom jag har börjat skriva in lite grann så som ni ser. Men jag känner att jag inte orkar. Och här, jag ser inte vilken vecka. Men som ni ser, det är vloggvecka, det är vloggvecka. Kan ni höra? Kan ni förstå? Fredrik Stenberg ska ha en vloggvecka. Och så kan jag avslöja redan nu att jag tänkte ha en vloggmånad. Jag tänkte, om jag överlever vloggveckan så tänkte jag, men om jag känner att jag inte hinner med vloggveckan så, nej. Men det var nog allting för idag. Jag tror inte jag ska göra så mycket mer. Klockan är 5:50. Klockan är inte så jättemycket. Men jag ska nog discha kyrka idag. För att det kom, alltså jag tycker det är så drygt att de som tog konfirmation i maj. Bara, två av dem fick bli konfirmationsledare nu. Men bara, men har jag då? Det här ska bli min femte grupp typ. Bara, ska inte jag få dem? Men jaja. Och då blir det så. Då kommer inte jag direkt efter skolan. Och då orkar inte med. Och så blir det lite så här. Men jag hoppas att ni har gillat den. Min nya kamera som jag köpt till er, eller till er, till mig själv, för er. För det skulle vara lite tråkigt annars, för att jag hade ju värsta budkriget i onödan annars. Jag blodsvettade dårar och jag bara, jag ska ha den. Och så kom någon annan till en jävel och bara, jag ska ha den. Jag bara, nej, den här är min. Vilket slut med att jag vann. Dock så var jag jävligt rädd att bli lurad på att tradera och blocka för att sånt kommer bli. Men jag var inte lurad på att tradera och allting är bra. Men jag hoppas att ni har... Vad fan var det där? Jag ska inte göra så mycket mer, jag ska bara plugga nu och typ skriva lite på min självbiografi som jag gör lite för skojs skull. Glöm inte att kommentera här nere, tycka även prenumerera, trycka här för att komma till föregående video. Så hörs någon annan gång, glöm inte bort att jag älskar er. Puss och kram, Gud älskar er och jag älskar er med. Glöm inte att kommentera och prenumerera.